handlar om Rom, Paris och sen om tågresor till Moskva. Tulpaner i blom, en känd fontän, de flyger till USA. Och ingen kan förstå att min passion finns någon annanstans och är så stark. Och inte för en miljon vill jag missa mitt möte, för Piccadilly Circus istället för mig. Piccadilly Circus, där mötte jag dig. Minnet av ett ögonkast, det som hände fick mig fast. För Piccadilly Circus, där börjar mitt. Vännernas tal om paradis, Bahamas och Saint-Tropez. Om kanibal, Hawaii-bris och möten på strandcafé. Nej, ingen kan förstå att min passion finns någon annanstans och är så stark. Nej, inte för en miljon vill jag missa mitt möte. Piccadilly Circus, där mötte jag dig.